Alla Kabels husvagnar och husbilar är byggda i så kallad sandwichkonstruktion. En sandwichkonstruktion innebär att man har en underskiva, isolering och lite rör och värmeplåtar, en träskiva och en matta. Detta är ju då ett golv. När det gäller väggar så är det ju då samma material, men det blir plåt, isolering och plåt. Materialen som finns i sandwichkonstruktionen är ju PVC-reglar som har luftkanaler. Dels för att det blir en lättare vikt, men också för att det isolerar bättre. Och det är en mängd olika dimensioner som går åt för att bygga de här produkterna. Dessutom så är hjulhusen också byggda med en PVC-regel. Och det är beroende på om det är en tandem eller enkelaxlad så är ju de här olika stolen. Isoleringen i väggar, tak och golv är en ekoprim som är väldigt lätt och som är vattentät. Och det är ju så här att på känsliga områden som kanterna på golv, nedkanten på väggar, så i och med att vi använder PVC-reglar så kan alltså produkten inte ta åt sig vatten. Nu vill jag gärna visa ute i fabriken lite hur det går till när vi bygger dessa produkter. Ja, då är vi i fabriken på Pressline och här ser vi då början på en vägg där vi då har PVC-reglar, även PVC-reglar nere i botten. Det här är ju en regel som sedan ställs uppe på det färdigproducerade golvet. Den här väggen ska ju då läggas upp i Pressline och fyllas med isolering och limmas. Nu är vi inne på Presslines avdelning för fräsning av isoleringsskivor. Här fräser roboten alla de här golvelementen som det sedan läggs golvvärmerör i. Så här ser det då ut när vi börjar att limma ett golv. Här har vi lagt då grundskivorna och förstärkningar. Nu kommer de här isoleringsskivorna som ni såg att roboten har fräst åt oss. Här ser ni också då hur det ser ut när vi har lagt dit golvvärmerören. Golvvärmerören som är fyra stycken och som går genom hela vagnen. Nu är då värmefördelningsplåtarna på plats. Och som ni ser så kommer plåtarna liggande ända ute vid väggarna. Och det gör ju att vi får värme överallt och därmed minskar ju också kondensen. Här ser vi då resultatet efter att golvet har varit inne i pressen i 20 minuter i 40 graders värme. Därefter har den gått igenom CNC-fräsen och gjort alla de hål som behövs. Här har man också då monterat på hjulhusen. Snart ska det här golvet lyftas på ett chassi. Här har vi nu ett golv som är fastgruvat på chassiet. Och här är då alderpannan monterad. Alderpannan som förser hela vagnen eller husbilen med värme. Och här har vi då rören som förser golvvärmen med värme. Här har vi en färdig vägg som också då har gått igenom Pressline och varit inne i CNC-fräsen. Här görs ju då alla hål i CNC-fräsen där man har nu satt profiler, aluminiumprofiler, där mellanväggar ska monteras.